Varmt välkommen till Sverige Live den här kvällen. Jättekul att du följer oss och att du tittar. Mitt namn är Josef Barkenbom och vi sänder från Uppsala här ikväll. Idag ikväll ska vi prata om Bibelns betydelse och jag har två gäster, spännande gäster. Jag har Fredrik Karlmats som är predikant och lärare. Och sen så har jag även Stefan Gustafsson som jobbar med apologetik, så säger man. Apologetik, undrar du vad det betyder kanske? Det undrar jag för inte så länge sedan. Nej, men det är ett sånt där ord. Det handlar om att helt enkelt trons försvar kan man säga. Han pratar om hur man intellektuellt kan förklara och försvara kristen tro. Och vi ska prata om Bibelns då betydelse. Så du är in for a treat, alltså. Det kommer bli väldigt, väldigt bra. Även om du inte är kristen och kollar just nu så kan jag lova dig att du kommer få någonting om du väljer att sitta kvar och lyssna på det samtal vi kommer ha ikväll om vad Bibeln kan få betyda för en människas liv. Bibeln säger faktiskt att Guds ord, alltså Bibeln, Guds ord är levande och verksamt. Och det kommer du få bevis för ikväll att det faktiskt är det. Att det är levande och att det är verksamt och att när man börja liksom läsa Guds ord, Bibeln. När man börjar gräva i det så händer någonting igen. Och det ska vi snacka om ikväll. Fredrik som vi alldeles strax ska prata om. Han har ett liksom personligt vittnesbörd om hur Gud verkligen har gripit in i hans liv. Och det kommer bli jättebra. Så varmt välkommen. Du får jättegärna dela att du kollar. Speciellt om du kollar på Facebook. Så dela den här knappen som är där nere, dela någon, visa att du kollar. Du får även gärna skriva att du kollar eller var du kollar ifrån. Så om du är liksom i Haparanda eller i Luleå eller i Malmö, spelar ingen roll. Men jättekul om du kunde bara skriva var du kollar ifrån. Och kollar du såklart på satellit som de flesta gör så kan du inte kommentera. Men du kanske kan säga till någon, bjud med, liksom, ropa in frugan ifrån köket eller vad hon är. Och sätt dig ner och kolla. För du kommer få någonting ikväll, jag lovar dig. Så är det. Och även är det, så, även, det är även så att om du har ett bönämne så kan du ringa in ikväll. Du har ett telefonnummer som syns här i rutan. Där kan du ringa. Om du har någonting som du bara säger, det här behöver jag hjälp med. Jag behöver att ni ber för det här. Då har vi våra bönevakter, vårt callcenter där du kan ringa in. Och helt enkelt berätta vad du vill ha hjälp med så kommer de be med dig. Och vi kommer även be i slutet av programmet. Så kommer vi ta upp olika bönämnen och be för det. Så varmt välkommen till ikväll. Vi ska lyssna på en låt och sen ska vi prata med Fredrik om vad Gud har gjort i hans liv. Och om Bibelns betydelse. Så varmt välkommen. Här kommer en låt. Ja, välkommen tillbaka till studion här i Uppsala. Och jag sitter ner med Fredrik Karlmats. Välkommen hit. Tack så mycket. Kul att du är här alltså. Ja, jättekul. Du har jagat mig länge. Men, ja, jag har ju det. Så. Ja, men jag måste ju få med Fredrik på det här. Alltså. Det är så här. Fredrik, du är predikant. Du har varit predikant i många år. Du är även lärare. Du jobbar med något som heter folk och språk. Ja, det var bra. Men du blev ju frälst. Om inte jag minns fel. Nu får du rätta mig då. Ja. Men du kom inte från en kristen familj, va? Nej, det stämmer bra. Utan du blev frälst i Västerås. Ja, helt rätt. Kan inte du bara berätta? Hur blev du en kristen? Ja, det började med att brorsan kom hem en dag. Det här är 1980. Och han berättade att han skulle döpas i Pingstkyrkan i Västerås. Och för mig var det en jättechock liksom. Kyrkan för mig hade varit ganska tråkigt. Jag gick när jag var 14 år och gick och konfirmerade mig. Mest för att jag skulle få den där moppen då. Ja, just det. Ja, viktigt. Ja, precis. Jag gick mina gudstjänster i Thomaskyrkan i Västerås och högmässor och allt vad det var. Och det, jag tyckte det var rätt körligt liksom. Det var tråkigt. Mest gamla människor. Så den bilden jag fått av kyrkan, det var för gamla människor. Och ingenting för ungdomar. Men när brorsan kom hem och sa att han hade blivit frälst och tagit emot Jesus, så då blev det liksom, wow, vad är det här för någonting? Och han bjöd med mig till kyrkan när han skulle bli döpt en söndagkväll. Och jag följde med. Och jag satt där, och det var ju en helt ny miljö. Det har aldrig varit i en frikyrka. Okay. Det var helt nytt. Mycket folk. Och någonting som skedde där inne som jag fattade ingenting. Det var en kör som sjöng, det var någon som predikade och det var två som döptes. Två eller tre, jag kommer inte ihåg riktigt. Och för mig var det liksom
var helt nytt. Jag visste inte vad, liksom, kände mig som en utomjording som satt. Men det var ändå två saker som gjorde ett jätteintryck på mig. Och det var atmosfären i den lokalen där vi var. Otrolig atmosfär, det var något helt nytt. Och alla glada människor och ungdomar som kom och hälsade på mig efter. Åh, så du är Mickes brorsa. Kul att du är här. Välkommen att se dig. Liksom. Och det gjorde också att det bara liksom snurrade runt i mitt huvud och tänkte, vad är det här för någonting? Massa ungdomar. Och jag såg någonting i deras ögon som jag visste att jag inte hade. Och sen efter gudstjänsten så bjöd de hem mig, och jag hade en kompis med mig också, till ett hem. Där deras yngsta son blev min allra bästa vän under flera år. Mm. Och innan de skulle gå hem så först satt vi och fikade och pratade och så här. Ja, de var trevliga. Men innan vi skulle gå hem så sa en kille, kan vi inte bara sätta oss runt bordet här och så läser vi någonting på Bibeln och så blir vi tillsammans. Och då såg jag min brorsa, knäppte sina händer liksom. Och så bad, blundade och bad. Och kände bara, wow. Det har verkligen hänt någonting med honom. Ja. Grejen var det att när jag kom hem på kvällen, när jag gick och la mig, så knäppte jag mina händer också under täcket, tittade upp i taket och sa, jag vill ha det de har. Mm. Vad hände då? Ingenting. Ja. Inget speciellt så. Men det som hände, det var att jag, en grej som jag upptäckte var mina egna svordomar till exempel. Det var, min svordomarna fanns hela tiden så här. Det var bara en naturlig del av vem jag var. Men helt plötsligt upptäckte jag hur fult det lät. Det hade jag inte gjort förut. Spännande. Vilken grej. Ja, det var faktiskt intressant. Och jag fortsatte att be den här bönen på kvällarna. Jag ville ha det de har. Jag visste inte om det fanns en gud. Jag hade ingen aning. Men någonting började växa fram inom mig. En längtan, en tro på någonting liksom. Så var jag med på en ungdomskursövning. Det var på den tiden när det var ungdomskörer i kyrkorna. Det finns inte så mycket idag. Mm. Men då fanns det en ganska stort gäng. Och där så pastorn frågade om han fick be för mig. Och det kunde han väl få. Så han bad för mig och sådär. Och det var väl okej. Och sen en månad senare, det här var i maj, så blev jag medbjuden till tältmöten. Alltså det händer så jätteofta som det är som nu. Sebbe Staxet kör sina tältmöten lite överallt. Ja, det är som för de som inte har kollat, det är som en cirkustält. Ja, det är som kyrkan flyttar ut i ett tält och så ser det ut som ett cirkustält ungefär. Ja. Och så har man mötena där ute. Och där var jag med en kväll. Och det som jag tycker är kul, det är att den som predikade, det här var liksom inget riktat till ungdomar. Det var inget ungdomsstuk på det hela. Okay, yeah. Utan det var han som predikade, var, jag vet inte om du kan relatera till det här, men en så här gammal pingstpredikantstil liksom, med darr på rösten och lite så. Och så hade de som de kallade för en gitarrevangelist. Mm-hmm. Som heter Stig Svensson, kommer jag ihåg. Som spelade väldigt speciellt på gitarr och sjöng gamla läsarsånger. Så det var ju liksom inte riktigt till mig, en 18-årig kille som satt där. Nej. Men jag blev så berörd när han predikade. Och så bjöd han in människor till frälsning och ta emot Jesus. Och då bara bultade innanför västen på mig så här. Och jag förstod att det är det här som de här ungdomarna har. Det är det här som brorsan har fått tag på. Ja. Så jag lämnade min plats, gick in till ett rum bakom scenen där man kunde be ostört. Böjde mina knän där kom min brorsa och en annan man och så bad de för mig. Och därifrån räknade jag att jag gjorde mitt beslut. Jag vill börja följa Jesus och tro på honom. Wow. Mm. Vad sa folk runt omkring? Vad sa din resterande familj? Ja, min pappa hade varit död sedan några år tillbaka. Då. Så det var bara mamma egentligen. Mamma, grejen är att mamma är ju uppväxt i ett kristet hem. Men flyttade hemifrån när hon var 14 år. Så hon liksom, och lämnade kyrkan totalt. Så hon trodde nog mest att det var, hon sa det. Ja, det är nog bara för att du ska få kompisar. Liksom. Hon trodde att det var det. Mina klasskompisar var lite blandade reaktioner. En del blev förvånade. En del tyckte det var positivt. De tyckte det var bra. Liksom, att
hade fått en tro. Så, mm. så det var lite, lite blandat. Mm. Det var det. Vad gjorde det här med dig då? Jag brukar försöka beskriva det som att det var som på något sätt man har levt med en rullgardin neddragen och så bara drog jag upp den och såg. Min första upplevelse kan man säga, det var att jag fick en helt ny syn på mina människor runt omkring mig. Och på världen runt omkring, skapelsen och naturen. Och liksom, jag förstod att det här är Gud som har skapat det här. För mig blev det liksom det landade som en självklarhet att det här har Gud skapat. Mm. Och jag drogs rakt in i bland ungdomarna och var med där, fick massa vänner. Och. Mm. Sen, det är intressant, jag hamnade i ett ungdomsgäng som var ganska mycket ungdomar i kyrkan där i Västerås. Där det var väldigt mycket, alltså det var lite latchelajban sådär va. Vi hade kul, vi hade roligt. Samtidigt som vi gick på ungdomsmöten och gick på gudstjänster och så vi var seriösa med våran tro, men det var rätt mycket latchalajban liksom. Ja. Och där så efter kan det vara kanske 1,5-2 år så hamnade jag lite i en kris i min tro. För jag längtade efter mer men visste inte riktigt hur jag skulle hantera det. Ja precis, för hur blir det när du kommer liksom in i det livet och där du börjar liksom tro på Gud. Mm. Du får en ny liksom, du ser liksom världen på ett lite annat sätt. Mm. Så. Mm. Vad är det för liksom, vad är det för saker man som blir annorlunda liksom? Kan du om du bara försöker reflektera över det, vad är det som blir annorlunda från att vara en vanlig grabb som inte har med Gud att göra? Mm. För mig blev det väldigt mycket bara kyrkan som blev den stora förändringen. Ja, just det. För att du fick ett nytt sammanhang. Jag fick ett nytt sammanhang, jag fick nya vänner. Jag blev mycket god vän med Sven då, från det här hemmet där jag upptäckte tron för första gången och såg brorsan be. Då. Vi gjorde radioprogram tillsammans. Vi var ute och sjöng med ungdomskören, vi var ute och evangeliserade. Vi vill liksom sprida det här vidare. Vi hade våra ungdomsläger. Så att det är klart att mycket i min livsstil förändrades. Jag var ingen gangster innan. Jag var en ganska snäll, trevlig tonåring. Sådär. Yeah. Så jag hade inget supermörkt förflutet. Nej, för ibland så är det ju ofta sådana kanske stories som man hör. Liksom. Någon som knarkar och i botten i livet. Och sen så bara. Men det är ju väldigt många som också möter Gud som inte kommer ifrån det mörkaste mörker. Mm. Oh ja, jag var en sån. Ja. Men jag förstod ändå att jag behöver ha Gud i mitt liv. Mm. Jag vill ha Gud i mitt liv. Mm. Finns han, då vill jag lära känna honom. Mm. Sen kom jag in i en miljö och ett sammanhang där jag visste det var ungdomsmöten. Det var bra förkunnelse liksom på mötena. Och jag fick möjlighet att jobba i ett år i kyrkan på ett skolteam. Jag var ute på skolor, jag var ute på gator, jag var initierade. Vi var tre stycken grabbar och en tjej som var ute. Hur gammal var du då? Typ? Då var jag, ska vi se. Då var jag 21. Ah. Var jag då. Ah. Mm. Och du blev frälst, sa du? Vilken... Nej, jag var 18. 18, ja. Ja, grymt alltså. Mm. Så det var precis liksom i slutet där på... I skolan kan man, eller precis där du tagit gymnasiet? Ja, det var egentligen efter gymnasiet. Mm. Precis, som man hade möjlighet att göra det då. Ja. Och sen gjorde jag ju min lumpen då. Ja. Ja. Och det var också en intressant period i mitt liv. För då hamnade jag bland massa andra kristna. För hittills hade det bara varit pingstkyrkan liksom, i Västerås. Men här, innan jag gjorde lumpen, jag gjorde en som vapenfri tjänstepliktighet. Man kunde göra vapenfri tjänst. Ja. VTP-are. Och då hamnade jag uppe i Kiruna som flygplatsbrandman. Just det. Ett år, 11 månader nästan. Men du har gjort en klassisk, så gjorde min fars också tror jag. Ja, just det. Vapenvägrare och så blev man brandman liksom. Ja, det var, precis. Och de som vapenvägrade var kristna, pingstvänner och typ kommunister, var det inte så? Ja, och kanske. Vi var ganska många kristna, men det var inte alla, utan det var en del andra också. Absolut. Jag vet inte om de var kommunister, det pratar vi aldrig om. Jag vet, farsan har sagt det. Det var ju vi kristna som inte ville liksom skjuta döda folk.
Och sen så var det ju kommunisterna, de ville inte stå upp i Sverige. Mm, just det. Så, ja. Precis. Men det var ett väldigt roligt år där uppe. För då fick man träffa kristna från alla möjliga sammanhang. Ja, ja, det var faktiskt väldigt kul. Mm. Bra år. Sen var inte min pappa också pastor i Västerås då? Ja, det var. När du då blev frälst. Mm, precis. Det är lite kul. Ja, det var. Kul att jag sitter här och pratar med dig. Precis. Ja. Så jag var ju med på ditt och Stefanis bröllop och då träffade jag Emanuel. Precis. Så det var roligt. Mm. Ja, väldigt kul. Och vi har ju även jobbat ihop. Det har vi, precis. Så vi har ju känt varandra i många år rent så här frikyrkligt när man träffas på olika konferenser och så. Men okej, okay, så då för du har ju liksom ändå valt ett liv där du nu jobbar med Bibeln. Du jobbar med, och vi ska prata om det här, Bibelns liksom betydelse. När du blev frälst då, blev det liksom direkt att Bibeln blev central? Att du liksom började läsa Bibeln, eller hur såg det ut? Alltså... Ja, det blev den. Ja. Jag läste Bibeln. Absolut gjorde jag det. Kanske borde gjort det mer. Men Bibeln blev viktig för mig. Och en sån där upplevelse som jag gjorde, det var... Jag jobbade på en grossistfirma i Västerås. Men vantrivdes otroligt. Så att jag bestämde för att skulle säga upp mig. Och då hade jag precis köpt en lägenhet. Och sa upp mig bara. Så här, utan någon överhuvudtaget plan liksom, att göra något annat. Så jag kom hem en söndag kväll från kyrkan och kände mig så här riktigt usel. Tänkte, vilken idiot jag är liksom. Jag har en lägenhet som jag ska dra in pengar och betala för. Och jag har ingenting, vad ska jag göra nu? Liksom. Jag har bara sagt upp mig. men när jag kom hem då så låg min bibel uppslagen på skrivbordet. Och jag tog upp den och bara läste. Och då var det en vers som... Man brukar säga att den hoppade liksom. Den talade in i mitt liv. Då säger, det var ett Jesusord där han säger så här att min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Känn ingen oro och tappa inte modet. Mm. Och när jag läste den versen, det var som om Jesus själv stod där och sa, Fredrik, chill out liksom. Ta det lugnt. Jag har kontroll på det här. Och all den här stressen och oron bara rann av mig. Den där upplevelsen har präglat mig mycket. För den betydde otroligt mycket. När jag förstod att Bibeln är en personlig bok som man lever med. Just det. Och umgås med. Liksom. Mm. Det är levande ord, brukar vi säga i kyrkan. Precis. De orden hittar du inte i Aftonbladet eller Expressen eller någon dagstidning. Liksom, utan... Det är bara där. Yeah. Det blir personligt, inträngande. Och det är flera sådana upplevelser. Det har jag upplevt att bibelordet blir levande. Liksom, talar in i min situation. Yeah. Och det är fantastiskt. Så är det. Och det är lite det vi ska snacka om här. För att, liksom just det här vad Bibeln verkligen får betyda. Och vad Bibeln är. För jag menar, Bibeln är ju inte bara en historisk bok. Nej. Som talar om det som har varit. Även om den talar om det som har varit. Och det är en historisk bok. Utan det är ju något som talar här och nu. Mm. Som både visar vem Jesus är, vem Gud är. Men också som talar till oss precis så som hände det för precis, dig här. Precis. Mm. Men var det någonting som du började lite på att snacka om att du kom in i en liten kris. Typ, mm. Sådär. Mm. Hur såg det ut då? För att jag tror, ibland så tror vi att när man blir kristen så är det bara liksom... Raka vägen uppåt sen. Mm. Liksom, allt är bra, det är guld och gröna skogar. Mm. Mm. Men så är det ju inte riktigt. Nej, verkligen inte. Bara berätta, hur var det? Det började egentligen med att jag på våren där, det här var 82 kanske, 2 år senare efter jag hade kommit till tro, så fick jag någon sorts nytändning i min tro, längtan efter att vi måste vinna våra kompisar för Jesus. Liksom. Vi måste få sprida evangeliet till dem och berätta om det vi har upplevt. Mm. Och jag förstod att vi behövde be. Och en dag satt jag hos min brorsa och vi pratade om det här. Och så bad vi tillsammans. Och på slutet när vi bad så fick jag... Man brukar kalla det att man profeterar. Man bär fram något budskap som man upplever Gud tala till en. Yeah. Och det talade jag ut liksom. Och när jag gick hem därifrån så alltså, jag flög som på moln och... Tyckte jag fantastiskt, vi hade en
fantastiskt stund, brorsan och jag, där vi bad och läste Bibeln tillsammans. Sen kom en period där liksom efter det så var det som att jag hade en återvändsgränd på något sätt. Jag upplevde inte att Gud fanns där överhuvudtaget. Och jag var helt förtvivlad, liksom. Kände ingenting. Det var bara så här tyst, dött på insidan. Men det här tvingade på mig på något sätt att dra mig närmare Gud. Att börja på morgonen och läsa Bibeln och be mer konkret. Det liksom drog mig ännu mer in i Guds närvaro och närmare Gud istället för bort från honom. Coolt. Mm. Vi ska prata mer om Bibelns betydelse, men vi ska ta en lovsång. Och under tiden så får du jättegärna ringa in om du har ett bönämne, om du vill att vi ska be för dig. Och kan du vara med och ringa in så ber vi för dig. Och sen ska vi alldeles strax prata lite mer om Bibelns betydelse. Så välkommen tillbaka strax. Välkommen tillbaka till studion. Jag sitter ju här med Fredrik Karlmats. Vi pratar om Bibelns betydelse och vad Gud har gjort i ditt liv. Mm. För er som kanske då precis hoppat in här så får ni helt enkelt gå tillbaka och kolla lite mer om Fredriks vittnesbörd. Men du blev ju kristen som 18-åring. Ja, precis. Och du har ju nu under en lång tid varit bibellärare, du är predikant, du har jobbat med församlingsplantering. Ja, jag har jobbat med hemgrupper, jag har lett bibelskola. Ja. Du har gjort hur mycket som helst. Ja, ganska mycket. Jo, men det har du verkligen. Ja, alltså. Du är en väldigt duktig predikant. Mm. Så har du möjlighet, ni som kollar, gå in och lyssna på Fredrik när han predikar. Du predikar ibland i Uppsala pingkyrka, eller hur? Det var ett tag sedan nu. Ja. Jag är ganska mycket ute och reser i folk- och språkstjänst. Ja. Så då reser jag runt i olika församlingar i Sverige. Ja. Senast var jag i Allianskyrkan i Aneby. Du ser, gå in i Allians Aneby. Kolla. Nej, jag kollar lite här. Jag vet inte vad det kom upp på Uppsala pingkyrka, så kom det upp någon preach på okay. för ett tag sedan. Ja, men det jag har predikat här, det har gjort. Men du, en sak som händer, vi pratar ju också lite om Bibelns betydelse. Mm. För folk och språk, för de som inte har koll på, är ju bibelöversättning. Mm. Jag jobbar ju med det. Det hette ju Wycliffe innan. Ja, det är en internationell rörelse som heter Wycliffe Bible Translators. Ja. Som finns över hela världen. Mm. Men i Sverige heter vi folk och språk. Just, precis. Och där jobbar ni med bibelöversättning. Mm. Och det som händer då när man börjar öppna Bibeln är ju att när man börjar läsa Bibeln så börjar ju Bibeln läsa en själv. Mm. Det är ju faktiskt för man börjar se att okej, det här är inte bara en historia. Liksom. Det här är inte bara en story. Utan det här är någonting som har med mig att göra just nu. Mm. Och det är också någonting som har med min framtid att göra. Mm. Absolut. Och med min relation med Gud att göra. Ja, men precis. Mm. För det är ju så, den visar ju vår skapare. Och vi som skapade varför vi är skapade. Mm. Och du då blir frälst. Och så ger det liksom en ny inriktning i livet på något sätt. Mm. Vad händer efter det? För du har gjort väldigt mycket. Sådär. Ja, jag är en gammal man. Jag har hunnit bli 62 år, så att jag har hunnit med ganska mycket. Ja. Men jag tycker det är det som är lite fascinerande med det kristna livet. Mm. När man vågar följa liksom Guds ord, följa bönen är också en naturlig del. Mm. Man ber om Guds ledning, man ber att man ska få vara i Guds vilja. Jag vet att Guds vilja för mig är bara god. Mm. Han har en plan med mitt liv. Allt det här liksom. Och följer man den så har jag den inriktningen, har jag det hjärtat att jag vill göra det du kallar mig att göra, Gud. Jag vill följa dig, jag vill gå med dig, jag vill lära känna dig. Alltså man vet aldrig var man hamnar. Nej, så otroligt spännande. Jag menar, hade inte jag blivit frälst, jag hade aldrig fått vara med om det här. Jag har varit resent i massa länder och predikat och bett med människor. Och som du nämnde, jag liksom lett bibelskolor och hemgrupper och you name it. Liksom, starta församlingar. Att bara man vågar liksom ta det här steget och ge sig ut. Yeah. Så det är äventyr som väntar. Det är väldigt spännande. Och det är ju ett liv som är så fullt med mening. Ja, liksom, för att det är klart att när du går i din skapares liksom vilja, alltså är du, om Gud har skapat oss till liksom en Ferrari till exempel, då ska man ju inte liksom
sitta i ett skyltfönster. Va? Nej. Nu ska vi ut på vägen. Mm, precis. Ja, och du ska gå fort. Va? Eller hur? Tycker du? Det tycker jag. Om det är Ferrari. Ja, men du vet. Så här. Men, och vi, Gud skapar oss olika. Liksom. Mm, mm. Det finns olika sizes och färger och allting. Så här, va? Men det är ändå så här, att ändå leva i det som Gud har tänkt. Mm. Sen även hur det ser ut. Det är liksom, men att ändå göra det. Mm. Och det gör ju Gud, när ordet kommer in, när Bibeln, när Gud talar till en. Mm. Mm. Så hjälper han ju en att faktiskt leva det liv som han har tänkt. Mm. Och det är ju något så galet tillfredsställande. Absolut. Jag fick lära mig ganska tidigt i min kristna tro att Bibeln är ingen lagbok. Den Bibeln är som ett kärleksbrev från Gud. Som man läser. Och jag vet inte, man kanske inte skriver kärleksbrev idag. Har du fått något kärleksbrev? Uff. Ja. Jo, någon gång man kanske inte skriver kärleksbrev. Jag var med i tv för massa år sedan. Då fick jag massa brev. Just det. Den tiden. Ja. Mm. Men, okay, men hur som helst. Och får man ett kärleksbrev. Mm. Då är det vissa så här uttryck och fraser som man tycker är extra intressanta. Ja. Om man då är intresserad av den personen som har gett det. Det är också så dricker man under och man läser det speciellt. Så liksom har jag, det förhållandet har jag haft till Bibeln hela tiden. Ja. Att det är Guds ord till mig. Han förklarar här sin plan, sin önskan, sin längtan med mitt liv. Och att få vara med och förmedla det till andra människor. Och så kan, det kan skapa hopp, det kan skapa, som du sa, en helt ny mening med livet. Man vet att det finns en Gud som är med mig, som älskar mig innerligt. Han överger mig aldrig, han släpper aldrig sina ögon ifrån mig. Det är en otrolig trygghet och glädje i livet att få ha den relationen. Yeah. Och här är Bibeln liksom ett centrum i ens liv. Den är, blir som, ett, som en guidebok liksom. Men det tog ju dig då till Skåne. Mm, jag gjorde det faktiskt. Vad hände där? Alltså, det började egentligen med att jag... Det var en sån här vecka vi hade i slutet av sommaren. Alla ungdomar samlade. Och vi var ute och evangeliserade, vi var ute och sjöng. Pratade med människor om Jesus. Och då var det en skånsk kille som hette Kurt Levin som kom upp. Och han predikade för oss, att jag undervisade. Jag var med oss den veckan. Och då berättade han om Skåne. Om alla liksom vita fläckar som man pratade om. Där det inte finns några kyrkor. Mm. Finns nästan inga troende alls. Och då var det så här. Jag hade fått en bok. Som kort och gott hette Lärjungar. Skriven av en anglikansk präst. Heter David Watson. Han är död nu. Och den. När jag började läsa den. För innan var mitt kristna liv mycket så här. Att Gud skulle möta mina behov. Det var liksom, det var viktigt. Att jag kände att Gud var med mig och att jag fick mina böner besvarade och att jag fick göra det jag Gud skulle vilja signa mig, det som jag tog för mig. Men den här boken presenterar en helt annan dimension av kristet liv där Gud finns inte till för mig utan jag finns till för honom. Det är inte Gud som följer med mig på allt jag gör, utan jag följer honom och i det syfte han har med mitt liv. Mm. Och det liksom fick en helt annan betydelse för mig i det kristna livet. Och jag fick en ännu större längtan att dela med mig till andra människor av det kristna budskapet. Och när Kurt, då, den här mannen, kom upp och berättade om Skåne, så bara tände det till mig. Jag ska till Skåne. Mm. Så jag tog mitt pick och pack och drog ner till Skåne. Tänkte jag ska satsa ett år där. Det här var 85. Det blev 18 år. Mm. Wow. Vad gjorde du där då? Ja, först var jag liksom, jag var mest ett anhang till Kurt Levin. Jag följde med honom på allt han gjorde. Liksom. Vi var i Köpenhamn och vi var på allt möjligt. Men vi bildade ett team som åkte runt och hjälpte kyrkor på olika sätt. Vi hade weekendkampanj, vi var ute på skolorna och pratade om Jesus. Vi gick runt till hemmen, ringde på oss folk och frågade om de var intresserade att prata om Jesus. Och överallt var vi och spred budskapet om Jesus. Wow.
Vad kul. Och du startade en ny församling där också? Ja, precis. Det gjorde vi. Mm. Några år senare startade vi en församling då. Mm. Wow. Mm. Vad mötte du då? Liksom? När du, då kommer du till sammanhang där Bibeln inte var en självklarhet. Mm. Hur? Alltså, det är både och. Alltså, jag har haft mina bästa samtal i de här stunderna. Man sitter vid köksbord och får en kopp kaffe och pratar om Jesus. Sen finns det människor som inte alls är intresserade. Liksom. Mm. Tycker bara, nej, jag är inte intresserad. Drar igen dörren. Mm. Det är både och. Mm. Men människor, jag vill nog påstå ändå att människor var till viss del öppna för Bibelns budskap. Vi kommer inte att liksom slå huvudet eller Bibeln i huvudet på folk så här, det måste bli frälst, omvänd dig annars går det till helvetet liksom. Utan vi samtalade om vad tron betyder för dem, om de hade någon tro på Gud, om de brukade be. Det är förvånansvärt många som ber i smyg liksom. Ja. När livet är lite tjorvigt och det går emot. Och ja. Då tänder man ett ljus och knäpper sina händer. Och riktar en tanke. Liksom. Ja. Det finns där. Hur har ditt förhållande till Bibeln då varit? Idag jobbar du med Bibeln, med översättning av Bibeln. Hur har ditt förhållande till Bibeln varit under de här liksom, åren sedan du blev frälst? Mm. Kan du bara gå igenom lite hur, på olika sätt, hur du tänker kring kring hur man ska förhålla sig till Bibeln. Bibeln är det som en, jag ska påstå, det är som en god vän man har med sig överallt. Där hämtar jag näring för min tro. Där kan jag se Guds vilja för mitt liv. Jag kan få guidning och få goda riktlinjer. Det skapar liksom ramar för den vandring som jag har med Gud. Den upplyser mig. Jag kan få direkta tilltal liksom, direkt från Bibeln. Men Bibeln har ju en liksom både en inriktning när det gäller moral och etik. Hur man ska behandla sina vänner, hur bygga relationer, äktenskap, uppfostra med barn. Bibeln alltså den värjer ju inte för när livet är riktigt tufft. Liksom. När det skiter sig totalt. De exemplen finns ju också i Bibeln. Yeah. Bibeln är ingen friserad sån här roman liksom, där allting bara är lyckligt och en dans på rosor. Nej. Det finns ju inget liv som är så. Och Bibeln lyfter fram de här berättelserna. Allting bara, det bara rasar va. Mm. Men att Gud är med mitt i alltihopa. Och kan leda en. Och att Gud kan till och med använda allt som blir fel. Och det blir någonting gott av det. Mm. Just det. Och när du läser sådana här berättelser. Det påverkar ditt liv. Och det skapar en tro på att Gud är med dig mitt i alltihopa. Och du vet att han finns där. Mm. Hur ska man förhålla sig när man inte håller med om det man läser? Mm. Eller hur var det för dig när du började liksom, ja då, läsa Bibeln och sen så kom det saker du inte liksom gillade? Mm. Hur var din respons där? Mm. Det är sant, de finns ju. Alltså framförallt bibelställen och bibelsammanhang man inte förstår riktigt. Mm. Vad händer här liksom? Kom igen. Ja. Ja, och det tror jag, precis. Ja. Jag tror det är både det, att du inte förstår det, men också att du kanske då inte, ja du inte förstår, men också att man förstår, men man faktiskt bara, det här håller jag inte med om. Eller det här tycker inte jag är bra, varför är det så här? Liksom. Mm. Hur var det för dig? Mm. En sak som man gör, det är att man, det är Martin Luther som sa det här, att när du läser ett sånt bibelsammanhang, då liksom, då lyfter du på hatten och tackar för det, går vidare liksom. Och den förhållningen får man ha, man får släppa det för stunden. Men sen har jag alltid haft andliga ledare, pastorer, ungdomspastorer så, som man kan fråga. Mm. När det är saker man inte förstår. Mm. Och får man förklaring. Att omge sig med människor som har lite mer insikt, mer kunskap, kanske har läst mer och vandrat längre med Gud. Ja, just det. Det har alltid varit en rikedom för mig att ha sådana människor runt omkring mig. Just det. Mm.
Hur ska man, okej, du tänker bara, när man inte förstår, då är det bra att liksom, antingen då gå vidare för att du kanske kommer förstå senare. Eller då fråga människor. Jag är inte den här typen som blir arg och slänger Bibeln i väggen. Jag har haft sådana vänner också som tycker att det är kapitalistiskt smörja, liksom drar Bibeln i väggen. Jag är inte den typen. Jag är lite mer lite lugnare och stillsammare så kanske. Ja. Ja. Men när du har läst saker som du inte förstår. Och det har jag än idag. Ja. Vad gör du då liksom? Ja. Jo, men jag lyssnar på podd, jag lyssnar på undervisning, jag läser böcker. Jag tycker om att studera, läsa böcker, sätta mig in i saker. Mm. Och försöka få en förståelse av vad det här betyder. Så att det tror jag är viktigt. Att, det är klart att det, till en viss del, jag kan inte gå och grubbla på det hela tiden. Det måste jag ha en hållning. Men jag brukar tänka så här att bara för att jag inte förstår det just nu eller håller med, så finns det en betydelse som jag behöver lära mig något av. Ja. Men vi säger ju lite så att när de inte förstår något, så då lägger de ner det. Ja, precis. Och vi lever ju i ett samhälle där det är ganska mycket förstå. Alltså vi ska förstå, egentligen så här, du kan någonting, har jag hört någon säga så här. Att kunna någonting i den västerländska världen är att när du kan förstå det och förklara det, då kan du det. Någon sa till mig, det är det grekiska sättet att se på kunskap. Medans det judiska sättet att se på kunskap och det som Bibeln kommer ifrån, det är faktiskt inte bara att du kan förstå det och förklara det, det är inte det viktiga, utan det viktiga är att du kan faktiskt ändå göra det. Alltså att det ändå leder till en praktisk handling. Du kanske inte förstår det helt, även om du liksom, men att du kan faktiskt också göra det. Va? Precis. Och där är väl lite utmaningen ibland för oss i Sverige, att när vi inte förstår vad Bibeln säger, då lägger vi ner det. Lite så här, då tycker jag, det här är inte för mig då, för jag förstår inte det här. Men så, när jag pratar med människor om det, då brukar jag säga så här, kör du bil? Och då säger de, jo, men det gör jag ju. Så här, förstår du allt som händer i bilen? Nej, det gör jag inte. Nej, då så. Så du kan hålla på med någonting som du ändå inte förstår helt. Jag körde hit nu. Alltså jag fattar inte vad som händer i min motorhuv. Liksom. Men jag vet ju ändå att det funkar på något sätt. Det tar mig framåt. Ja. Jag vet inte, är det sättet, eller hur? Ja, men absolut. Ja. Man brukar ju säga så här också, att Gud är större än ditt förstånd. Ja, just det. Det fattar du väl. Och Att ha den hållningen, det vet jag, det är också den judiska hållningen. När man läser sånt som man inte förstår, då lägger man inte ner det bara och tycker att det här var konstigt. Liksom. Utan då tänker man automatiskt, här finns någonting jag behöver lära mig. Därför att jag tror att Bibeln är Guds ord. Det finns alltid någonting jag kan lära mig. Och bara för att jag inte förstår det, eller inte kan greppa det, Så betyder att det finns där skrivet av en anledning. Ja, intressant. Vi ska göra så här, vi ska lyssna på en låt och sen ska vi prata lite mer om det här. Och vi ska även gå in och prata lite om folk och språk, om det som är helt enkelt bibelöversättning och vilken betydelse det har. Men under tiden så får du jättegärna vara med och supporta vårt arbete. Du kan ge på lite olika sätt. Du ser sätten som man ger här nere i rutan. Var med oss med det du kan. Vill du bli en partner, så hjälper det oss väldigt, väldigt mycket. Vi är så tacksamma för alla våra partners som ger månad efter månad, så att det här arbetet kan fortsätta. Och du är varmt välkommen att vara med och ge. Även som sagt, om det är bara någonting litet, så var med oss. Den här kanalen bygger helt på frivilliga gåvor. Alltså ni som tittar, folk som ger, som tror på det vi gör. Det är det som gör att vi kan sända. Och det är det som gör också att vi kan satsa. För att vi vet att vi har människor som vill vara med och ge och supporta oss. Och nu satsar vi här i Uppsala. Vi ska ju in i en ny studio här i Uppsala snart. Vi har en ny studio även i Göteborg. Och det finns många visioner i TV Vision. Att föra evangeliet ut till alla svenskar. Vi vill göra fler tv-kanaler, fler tv-program och fler sätt att
komma ut med evangeliet. Vi satsar väldigt mycket nu på sociala medier. Och vi vill verkligen att evangeliet ska nå ut. Så hjälp oss och supporta oss. Och du kan även ringa in om du har ett bönämne. Du ser telefonnumret som kommer här nu. Och sen så är vi strax tillbaka härifrån. Så ska vi prata lite mer om Bibelns betydelse. Men Gud välsigne dig och tack för att du är med och ger oss. Välkommen tillbaka till studion här i Uppsala. Jättekul att ni alla följer oss. Om du är ny, dela gärna att du kollar med oss. Kollar du på satellit, det är lite svårt att göra. Du kanske kan säga till en kompis eller en vän. Det är du varmt välkommen att göra. Eller om du kollar på Facebook eller på YouTube får du jättegärna klicka på den här dela-knappen. Du får jättegärna följa oss. Du får jättegärna prenumerera om du kollar på YouTube till exempel. Så hjälper du oss att helt enkelt sprida det vi gör och du ser allt som händer. Så du ser när vi sänder live och så vidare. Så är det. Jag sitter med Fredrik Karlmats. Vi snackar om Bibeln. Vi har pratat lite om vad Gud har gjort i ditt liv. Hur du blev frälst som 18-åring. Men vi ska snacka lite om Bibelns betydelse. Du är ju bibellärare. Du är predikant. Du åker runt och predikar Bibeln. Predikar Guds ord. Och det finns väldigt mycket man kan säga om Bibeln såklart. Vi kommer inte täcka allt det ikväll. Nej. Det blir omöjligt. Men vi kan prata om lite olika aspekter på när man börjar använda Bibeln. Och läsa Bibeln. Och en aspekt det är ju hur man förhåller sig då till Bibeln när Bibeln kanske inte säger det man vill. Eller när man läser det och så tycker man nej, det här tycker inte jag om. Eller det här är konstigt. Så här. Vi har pratat lite om det här med hur vad som händer när man inte förstår, det är en sak. Men vad händer när man faktiskt bara inte håller med? Just det. Hur tänker du kring det? Jag tänker att det har egentligen min syn på vad Bibeln är för någonting. Jag tror att Bibeln är Guds ord från pärm till pärm. Den inte bara innehåller Guds ord, utan den är Guds ord till mig. Och då när jag närmar mig den boken så handlar det inte så mycket om vad jag tycker om allt som står där, utan jag tror att Gud vill säga någonting till mig. Det är inte jag som tolkar först och främst bibelordet, utan det är Guds ord som tolkar mig, läser mig. Därför Bibeln handlar om Bibeln beskriver Guds plan med människan. Hur Gud skapade människan. Människan föll från gemenskapen med Gud. Och Gud har en plan med människan i hela historien. Och hur han verkar. Och den presenterar vem Gud är. Så ser jag på Bibeln. Och då när jag läser allt det här så kan jag lära mig någonting utav det. Och förstå att Gud vill forma mig som människa. Vi kan inte liksom se den kristna tron eller Gud liksom förklarad med vetenskapliga termer. Det går inte. Det är ungefär som en kyss, va? När du kysste Stefanie första gången. Och så skulle du, om du ska förklara det vetenskapligt liksom. Ja, vi närmade våra läppar mot varandra och utbytte lite saliv och det var lite bakterier. Det låter inte så romantiskt. Nej, utan det måste upplevas. Ja. Och det är likadant med Gud. Du kan inte beskriva Gud med vetenskapliga termer liksom. Utan du måste uppleva honom, måste erfara honom. Och det finns så många människor som när de läser Bibeln så läser Bibeln dem. Nice. Och man förstår att oj, det finns saker i mitt liv jag behöver förändra. Men så när du läser då Bibeln, så du då har kommit till den liksom att du tror att det är Guds ord. Vilket då betyder att det är en auktoritet. Liksom. Det är klart att det finns olika sätt att komma dit. Du fick ju någon form av upplevelse. Det du berättar. Vi ska senare ha Stefan Gustafsson. Han pratar ju mer om Bibelns trovärdighet. Mm. Att man inte bara kan behandla Bibeln som vilken annan story som helst. Nej. För det är klart att för den sekulära svensken som säger att jag tror att Bibeln är Guds ord. Okej, någon annan kanske säger jag tycker att Pippi Långstrump är Guds ord. Liksom. Men många människor som säger så och har en åsikt om Bibeln, de har väldigt sällan läst den. Utan man har bara en uppfattning om den. Ja. Men när man börjar närma sig den och börjar läsa den, då förvandlar den ditt liv. Ja.
Den gör det. Exakt, och det är klart att där det är ju det gör ju det därför att du börjar se saker där som har med det att göra liksom. Mm. Och det visar, som du sa, vem Gud är liksom. Det är Guds story till människan. Och men var du någon gång där att du liksom så här, ska jag acceptera att det här är Guds ord eller ska jag inte göra det? Alltså, för det tror jag, det har jag själv varit, att man läser Bibeln och så tycker man så här, det här tycker jag inte om liksom, eller det här tycker jag är konstigt. Mm. Och så måste jag liksom tänka ett varv, ja, fast jag tror att det här är Guds ord. Mm. Och om jag tror att det är Guds ord så måste jag ju lita på det. Mm. Alltså det är som om jag läser manualen på min bil så där, så kan jag tycka så här, det struntar vi liksom. Men då kan jag ju fortfarande där även tänka så här, fast vänta nu, jag tror de här snubbarna som har gjort den här bilen har lite mer koll än vad jag har. Ja, precis. Så att jag kanske ska lyssna på vad de säger. Mm, så där. Mm. Men det är klart att om jag inte tror att de har något att säga till om, då behöver jag inte bry mig liksom. Men då går ju förmodligen bilen sönder. Ja. Så. Hur kan man hjälpa någon att hamna där att man då ändå så här, lita på att det här är Guds ord? Det beror på vad det är för människa du pratar om. Ja. Pratar du om en hedning bara som inte vet någonting? Eller har bara vi kan börja där. Ja. Har bara en uppfattning om att kristen tro är tråkigt. Liksom. Mm. Gud angår inte mig. Mm. Jag skulle vilja bara rekommendera en sån människa att börja läsa Bibeln. Mm. Börja där. Ta av dig dina förutfattade glasögon, liksom, dina meningar, så bara lägg dem åt sidan. Börjar man då bara liksom längst bak? Nej, men jag skulle läsa om Jesus. Mm. Läs evangelierna. Läs om Jesu liv. Vad gjorde han? Vad sa han? Det är ganska revolutionerande grejer som kommer fram där. Mm. Och en som då som tror på Bibeln, som tror att det är Guds ord, men som ändå tycker att så här, det här gillar jag inte. Nej. det här är svårt för. Ja. Hur ska man förhålla sig till det? Ja, alltså jag tror att jag måste se på Bibeln som, Bibeln är ingen så här, det som inte passar mig, det kan jag lägga undan, och det som passar mig, det kan jag tro på. Du kan inte ha det förhållningssättet till Bibeln. Mm. För det plötsligt blir det mitt förstånd som styr vad som är Guds ord och inte Guds ord. Mm. Och då sätter jag mig över Gud det plötsligt. Då är inte Gud Gud, då är jag fortfarande Gud i mitt eget liv. Mm. Men finns inte det en risk? För många tolkar ju ändå lite som man vill. Och vi lever i det postmoderna samhället, som du säger. Ett sekulärt samhälle. Mm. Mm. Där vi säger sådana saker som min sanning till exempel. Mm, just det. Bibeln säger ju faktiskt att summan av ditt ord är sanning. Ah, säger du. Ah. Men vi säger ju, nej men min sanning. Och vi får lära oss att, jag brukar säga det ofta, känns det rätt så är det rätt. Liksom. Man, jag känner att det är så här. Mm. Och det gör ju att vi gärna tolkar Bibeln som vi vill. Mm. Om det känns bra. Ja, så länge det känns bra. Så då läser jag någonting så här, det känns inte bra. Nej, men då struntar jag i det. Och så blir då Bibeln ett smörgåsbord där jag väljer liksom, de grejerna jag gillar. Precis. Vad skulle du säga till en sån person som lever så? Ja, vad ska man säga då? Ja, för mig rimmar det ju inte det med kristen tro överhuvudtaget. Mm. Att jag kan väl pick and choose liksom vad jag tycker passar mig. Mm. Jag tror inte Bibeln är given. Bibeln har format. Man måste tänka på Bibelns... Här kommer detta med Bibelns trovärdighet in. Mm. Genom historien. Mm. Bibeln har byggt hela samhällen. Bibeln är trodd av allt ifrån människor som har varit enkla bönder eller liksom, ja, enkla människor till presidenter och makthavare. Mm. Har ställt sig under Bibelns auktoritet och tro på den och vill följa den punkt och pricka. Bibeln är skriven under kanske en rym mellan 1500 år av 40 olika författare. Allt ifrån du har Habakkuk som har en enkel bonde, och så har du kung David som har skrivit, och allting däremellan. Mm. Alla ger en samstämmig berättelse om vem Gud är. Mm. Gud finns liksom i alltihopa. Mm. Och jag
Och jag tror att det är Guds ord, verkligen. Mm. Att allt är, och jag tror det där, jag måste förstå det, att det här är inte bara, det innehåller inte bara Guds ord. Utan den här boken är Guds ord. Mm. Den är skriven av människor, men det de skrev, det fick de av Gud. Ja. Och de skrev det för oss att förhålla oss till. Mm. Och Gud vill alltid tala in i mitt liv och forma mig som människa. Och jag tror han vill göra det med allihopa. Precis. Och när jag då stöter på någonting som känns, det där känns jobbigt, då kan jag inte bara navigera bort och känna att det där var lite tufft liksom. Jag förstår. Ja, när Jesus säger att jag ska ta upp mitt kors varje dag och följa honom, det är inget kul liksom. Nej. Men han uppmanar mig att göra det ändå, av en viss anledning. Därför att följa Jesus är inte alltid enkelt. Och när jag då stöter på motstånd, människor som slänger glåpord på mig, människor som tycker att jag håller på med bara hokus pokus och larv, då måste jag lära mig förhålla mig till det. Och där ger Bibeln mig riktlinjer. Liksom. Just det, precis. Mm. Ja, verkligen alltså. Jag försöker ju se det som att, liksom, lite som när man var liten och spelade fotboll. Nu vet man, när man skulle spela så här P10 fotboll typ så här, när man var 10 år ungefär. Mm. Så kommer jag ihåg att man lyssnade ju inte på vad motståndaren sa. Nej, just innan det. Matchen liksom. Nej. Utan vi träffades ju i omklädningsrummet där, och sen så kom tränaren och så säger tränaren så här ska vi göra. Och tränaren, kommer ihåg, han var alltid så här: ni kan, ni är bäst liksom. Mm. Ni kommer göra jättebra. Tränaren sa ju inte så här: grabbar, ni är inte så bra idag. Det sa han inte. Utan tränaren peppade oss. Han sa så här: och det här är strategin. Mm. Så här ska vi göra. Det här är strukturen. Så här, du står i mål. Du ska stå där. Du gör det. Det här är din grej. Och sen så nu ska vi ut och spela. Så här. Och då hade jag ju mina kompisar som var i motståndarlaget. De blev ju mina motståndare såklart. När jag skulle ut och spela. Mm. Men jag gick ju inte och frågade dem. Vad tror ni vi kommer vinna då? Nej, vad tycker ni om hur vi ska spela? Så det gjorde jag inte, utan jag gick ju till min coach liksom. Mm. Och så försöker jag se Bibeln också lite grann, att så här, Bibeln talar ju till mig om hur jag ska vinna den här matchen liksom. Mm. Bibeln talar till mig om vem jag är, vad jag har för förmågor liksom, vad Gud har lagt ner i mitt liv. Mm. Och jag försöker liksom få, jag går ju till honom, jag går ju dit. Så även om jag liksom, du vet, öppnar Bibeln och bara ser ett ord som händer med dig, där en sak bara poppar ut liksom. Mm. Eller om jag sitter en halvtimme, timme och läser, så spelar det egentligen inte en roll. Utan, för det är fortfarande Guds ord och det kan fortfarande tala till mig precis där jag är just nu. Mm. För att då, varför? Jo, så att jag kan vinna matchen som heter livet. Mm. Och det, så tänker jag, liksom, så försöker jag förhålla mig med. Och just det här att man har förhållandet att, alltså jag är ju inte Einstein liksom. Jag är ju inte, jorden snurrar ju inte kring mig. Jag är inte liksom kärnan och stjärnan i livet. Utan jag behöver ju Guds ord. Så va. Mm. Och det är därför det måste bli begripligt. Liksom. Mm. Och det är därför vi gör det här idag. Det är ju för att vi hoppas att ordet som Bibeln kommer ut i våra liv. Och att det kommer ut i rutan till folk som kollar. Mm. Som jag sa, jag menar att Bibeln har visat sig trovärdig genom historien. Precis. Människor i alla tider har satt sin tilltro till den boken och den uppenbarelse som finns där. Ja. Och den beskrivning av vem Jesus är, vem Gud är. Och det har liksom burit genom hela livet. Yeah. Och som jag sa, byggt hela samhällen och byggt liksom... Ja, precis. Och även om man inte ens tror på Bibeln så måste man ändå erkänna att Bibeln är en viktig bok. Liksom. Absolut. Nej, men om man tittar tillbaka bara i Sverige på 1800-talet, när svensken söp som en galning liksom. Mm. Det som vände upp och ner på det svenska samhället på den tiden, och mitt 1800-talet och framåt, det var dels för nykterhetsrörelserna som ofta var ledda av präster och väckelserörelserna som kom. Det vände upp och ner. Helt plötsligt slutade svensken supa. Mm. Man slutade slå sin fru. Man skötte sitt jobb och man blev liksom en bra man och pappa för sin familj. Ja. Och i sitt samhälle. Ja. Man byggde upp samhället. Precis. Varför det? Jo, därför att Bibeln var min riktlinje. Mm. Ja. Och jag förstod att jag behöver förändras. Jag behöver få ordning på mitt liv. Och vem sa det? Guds ord sa det. Ja.
Exakt. Ja. Ja, och sen är det som också har lett till universitet. Jag menar, de första universiteten som var ju bibelskolor. Så hela den västerländska civilisationen kom ju utifrån att man var läsare, läste Bibeln, studerade Bibeln. Och sen insåg man att vi kanske behöver lägga lite mer tid på att studera Bibeln. Och vips så hade du då det första universitetet i Bologna som var en bibelskola. Går du in på Oxford, går du in på, jag tror det är det Harvard kanske det inte, eller om det är Princeton, någon av dem är i USA. Så ser du ju liksom, det är ju, Bibeln är ju grunden för de utbildningarna. Det var så det startade. Precis. Sen kanske det inte är där idag. Nej, men, det har ju förändrats kanske. Men Oxford i alla fall, har ju liksom en bibel i, tror jag, i sloganen för hela universitetet. Och så hela liksom vetenskapen och att vi har studerat vetenskap kommer ju utifrån att vi studerade Bibeln. Så hela, det kommer ju därifrån då. Men du, om vi går in bara liksom på det du jobbar med idag. Nämligen då att översätta Bibeln. Just det. Hur ser det ut idag i världen? Liksom? Finns det bibelöversättningar på varje språk? Och hur funkar det? Ja, vi har en del kvar att göra. Mm. Det har vi. Men det är otroligt intressant. För det händer jättemycket. Mm. Det talas ju ungefär en 7300 plus språk någonting. 7300? Ja, okay. Plus någonstans mellan 7300 och 7400 språk talas det i världen. Och då inberäknar man också dövspråk i det. Mm. Och skånska. Precis, och skånska. Och idag fattas det för att vi ska vara i mål med att alla språk har en bibel, fattas det 889 språk. När jag började på Folk och Språk för 2,5 år sedan, ganska ny i den här branschen, då talade man om 1700 språk. Idag är vi nere en bit under 1000, 889 språk. Wow. Så det är på 2,5 år. Så jag vill passa att det här är en rörelse. This is a movement. Mm. Som sakta men säkert bara rör sig framåt. Och man jobbar väldigt intensivt med att liksom hitta de här olika språkgrupperna. Och hur kan vi hjälpas åt tillsammans för att skapa en bibel för dem. Och hur går det till liksom? Hur man gör bibeln? Ja, alltså 1999, man ska säga, när Wycliffe började sitt arbete så började det med att... När var detta? Det egentligen började gå så långt tillbaka som 1917. En man som heter Cameron Townsend kom till Guatemala. Och han skulle sälja biblar på spanska. Och han upptäckte att mer än hälften av befolkningen pratar inte spanska. Pratar mängd olika språk. Mm. Så han lägger om sin strategi och flyttar in ett folk som heter Kaxikel. Och där börjar han jobba. Liksom. Han börjar översätta Bibeln till Kaxikel. Han lär sig språket. Skapar ett skriftspråk. För det var bara muntligt då. Man alfabeter. Skapar ett skriftspråk. Börjar översätta Bibeln. Han startar en sjukstuga. Han startar en internatskola. Han startar flera kyrkor. Han startar en bibelskola. Och efter 15 år liksom, så har han översatt hela Nya Testamentet. Och så här. Därför att han fick frågan. Varför talar inte din Gud mitt språk? Mm-hmm. Bra fråga. Ja. Och då... Det här förstod man idag. Sen tog det en bra tid innan Wycliffe startades. Det startade 1942. Därför att man förstod att om det finns så många språk i Guatemala. Hur ser det ut i resten av världen? Mm. Och då börjar man startade en skola som heter Summer Institute of Linguistics. Startade man i USA och började träna människor. Jag tror första kursen var kanske 3 eller 4 pers något sånt, som kom. Och sen hade man en till kurs och det blev fler och fler som kom och man skickade ut missionärer och började översätta Bibeln. Mm. Idag jobbar vi väldigt mycket mer. Dels jobbar vi med inspel, man spelar in audioinspelningar. Man pratar om oral Bible translation, alltså någon talar in på det språket ett evangelium kanske, ett nytt. Eller man pratar om storytelling. Man berättelser. Man spelar in berättelser i Bibeln. Som man kan lyssna på. Mm.
man ger ut kanske material till enklare material till barn som riktar sig till barn. Och vi jobbar mycket mer med lokala förmågor. Det finns väldigt mycket kunskap. Man har väldigt mycket på benen i många länder. Förr i tiden var det mycket väst skulle liksom frälsa Afrika och Asien och allt det här. Va? Idag så finns det, alltså de är otroligt belästa och duktiga och välutbildade, smarta människor liksom. Mm. Och vi försöker hitta de här som har den här utbildningen, som kan det här och samarbeta på plats. Mm. Och sen kan då kanske vi komma med viss expertis och kunskap och så. Och när man då 1999 samlades ett gäng och pratade om vi ska fortsätta så här och jobba som vi gör med att bara översätta Nya Testamentet, det tar i alla fall en 15-20 år att översätta ett Nytt Testamente, då kommer det ta 150 år innan vi är klara. Vi måste bara jobba annorlunda. Mm-hmm. Och då kom det här fram med att spela in audio, att mer, jobba mer lokalt och samarbeta både mellan missionsorganisationer och församlingar. Mm. En av de starkaste rörelserna idag, det är när kyrkor själv tar initiativ. Man har en grannkommun, en grannregion som inte har en bibelöversättning och de säger vi kan inte vänta på att någon bibelöversättningsorganisation ska komma. Vi gör det här själva. Mm. Vi har så mycket kunskap i huset så att vi kan göra det här själva. Ja. Och det här gör att man speed up the process. Det går mycket fortare idag. Jag fattar. Ja. Men har du liksom, vad händer då när Bibeln blir översatt till ett språk? Mm. Vad har det för effekter liksom på ett samhälle? Det räcker ju inte bara att du översätter Bibeln och lägger den på en hylla. Nej. Det måste börja predikas och evangeliseras. Mm. Ofta sker det parallellt. Men vi har sett effekter av att du kommer till en folkgrupp som kanske är lite föraktad, kanske är lite marginaliserad, man möter inte behoven. Här kommer en kyrka och en bibelöversättningsorganisation in, gör någonting för den folkgruppen. Ja. Man översätter testamentet, man gör en stor happening när det är klart liksom. Det betyder jättemycket för en hel folkgrupp. Det är för Guds ord kommer in i den bland de människorna. Så det kan ge en väldigt ny ryggrad. Jag har ett annat exempel. I Sydostasien fanns det en folkgrupp som hade en folktro där man sa att när man dör så går man från mörker till ljus. Man går på en bro från mörker till ljus. Och för att kunna bli ljus på den andra sidan så måste du sarga din kropp. Liksom. Du måste ha, ju mer sår och ju mer skada du var på din kropp desto mer ljus blir det på andra sidan. Och när bibelöversättaren liksom förstod det här och fick höra det, då kunde de ta berättelsen från Jesaja kapitel 53. Där det står att han blev slagen för våra missgärningar. Straffet blev lagt på honom och genom hans sår är vi helade. Mm. Och de förstod att vi behöver inte hålla på det här. Det finns någon som redan har gjort det för oss. Ja, just det. Mm. Just det. Och då blir det synligt vem Gud är och vad Jesus absolut har gjort. Ja, liksom. Absolut. Ja. Så bara så att du var intressant då, hur det har för det finns ju hur många, eller är det stora folkgrupper, språkgrupper som är kvar? Ja, de flesta är väl, det finns en anledning till att de är små som är kvar. Och det finns en anledning till att de är kvar därför att det är ofta otillgängliga områden. Svårt att ta sig djungeln, dit. Typ, eller djungeln uppe bland bergen, kan vara bergsbyar långt upp i bergskedjor liksom. Det är svårt att ta sig dit. Många är små, men det finns även relativt stora grupper som där man kanske upp till 1 miljon som talar det språket. Just det. Och vi jobbar med idag. Ja, just det. Och då försöker man hitta liksom någon som kan det språket, som kommer därifrån och som också då kan ett annat språk. Mm, precis.
Vi har ett projekt som vi jobbar med nu med en folkgrupp som vi kallar för Nord. Alla våra grupper, folkgrupper som vi har, är synonymer. Därför att det är ofta starkt muslimska kontexter, och för att skydda de som jobbar med det så går vi ut med deras namn och vi sätter synonymer på dem. Nord kallar vi det här folket för då. Och där var det en pastor i en närliggande region som fick liksom veta att här finns en översättning gjord av en muslimsk man för många, många år sedan. Där han hade översatt de fyra evangelierna till nordspråket. Och han rest in till den här gruppen och började läsa Bibeln tillsammans med dem. Och där träffade han den här muslimska mannens sonson och bjöd in honom i sitt team och började jobba med Bibeln. Så de började läsa Bibeln tillsammans. Mm-hmm. Och det ledde då till att den här mannen kom till tro och blev frälst. Mm. Wow. Ja. Vad coolt. Alltså. Ja. Ja, grymt alltså. Ja, och det är klart att det är så viktigt att ordet kommer ut. Liksom. Ja. Att folk kan läsa det eller lyssna på det. Ja. Jesus har ju ändå sagt att gå ut överallt och gör människor till lärjungar. Mm. Och det är väldigt svårt att människor ska kunna följa Jesus och bli hans lärjungar om vi inte har Bibeln på deras språk. Ja, precis. Och till sist, vi kan också gå in på det att Bibeln pratar ju också om när Jesus kommer tillbaka. Så ska alla folk ha hört. Och det är klart att hur många språk sa det fanns kvar? 889 språk. Och på de senaste 3 åren så har ungefär 1000 språk fått en bibel på sitt språk. Mm. Så på 3 år så har ni gjort 1000 och det finns 800 kvar. Nu kanske inte alla är avslutade, alla projekt. Nej. Men det är ett pågående projekt. Jag förstår. Där man översätter. Och parallellt jobbar man ofta också med att få ut budskapet om Jesus. Just det, precis. Ja, för det går ju hand i hand som du sa. Jo, men det gör det. Men för jag vet ju, du har ju även jobbat med just mission mot onådda folk. Mm. Där alltså folk som är onådda betyder att de alltså inte har aldrig hört talas om Jesus. Nej, precis. Och att de till och med kan vara, som man säger, unengaged. Alltså att de är... Finns inga kyrkor i den här. Nej, de har inte ens liksom... Det finns ju onödda folk där de kanske har hört talas om Jesus, men det har inte kommit en kyrka, det är inga kristna där. Nej. Men sen finns ju de som aldrig ens har fått höra. Liksom. Nej, precis. Och hur mycket går det här hand i hand med bibelöversättning, skulle du säga? Kanske en svår fråga. Ja. Jag tänker att man hör ju först kanske att någon kommer dit och berättar. Ja. Och sen långt senare så blir det en bibelöversättning. Vi vill ju jobba, och jag vet att det pågår, man jobbar så nära de lokala kyrkorna som möjligt. Ja. Vi tror ju att det är kyrkan som har fått uppdraget att predika evangelium till jordens yttersta gräns. Mm. Det är kyrkans uppdrag. Mm. Och här vill vi gärna vara med. Ja, precis. Med den kunskap vi har, med den expertis vi har. Och så vidare. Så vill vi jobba tillsammans med kyrkan. Och det gör vi överallt. Yeah. Wycliffe finns, alltså består av mer än 100 organisationer som jobbar i stort sett i varenda land. Yeah. Över hela världen. Tillsammans med kyrkor för att göra Jesus känd. Just. Mm. Ja, grymt alltså. Men fattar det att vad välsignad man är och vad lyckligt lottad man är när man säger så att man har Bibeln på sitt språk. Mm. Att jag kan bara liksom ta upp min telefon och läsa Bibeln på mitt språk och förstå det. Ja. Det är ju inte alla som har den, obviously, den lyxen. Nej. Så det är klart att, och de har inte ens hört talas om att Jesus lever, att han finns. Nej, att det finns ett... vet ingenting. Precis. Man har inte kapitel, inte en vers, nej. Nada liksom, det finns ingenting. Nej. Och en av mina uppgifter som jag har när jag börjar folkens språk, det är att besöka kyrkor och sätta liksom strålkastarljuset på det och säga, hallå? Det finns människor som aldrig någonsin har läst Bibeln. Aldrig någonsin hört talas om vem Jesus är. Precis. Och det är vårt uppdrag. Ja. Så är det. Att ändra på det. Mm. Mm. Ja, grymt. Och det är det vi vill göra. Och det hoppas vi att vi får bara önska dig lycka till. Ja, vi gör vårt bästa. Vi jobbar på så mycket vi kan. Och tack så mycket Fredrik för att du kom till studion ikväll. Jätteroligt att vara här. Alltid kul att se dig och välkommen tillbaka. Tack. Stort tack. Vi ska ta och lyssna på en lovsång och under tiden så får du jättegärna vara med och hjälpa oss och supporta kanalen
Din lilla gåva gör en stor skillnad när vi helt enkelt sänder ut det här så att fler och fler kan få höra talas om Jesus. Så du kan jättegärna ge här nu under tiden som vi har lite musik. Och du får jättegärna ringa in om du har ett bönämne också, så ska vi hjälpa dig att be med vad du än går igenom. Så är vi strax tillbaka ifrån studion här och en intervju med Stefan Gustafsson. Så vi är strax tillbaka. Stort tack om du har varit med oss och gett till vårt arbete. Vi uppskattar det verkligen. Gud välsigne dig. Väldigt, väldigt stort tack alltså. Jättekul att vi får vara med dig och sprida evangeliet. Nu ska du få höra en intervju som jag gjorde med Stefan Gustafsson. Vi har ju en podd som heter Varför kristen, där vi intervjuade Stefan Gustafsson och pratade just om Bibelns trovärdighet. Så här kommer Stefan Gustafsson om Bibelns trovärdighet och evangeliernas trovärdighet. Varsågod, så är vi strax tillbaka ifrån studion här. Svara på den. Nej, du var på väg att svara på den. Ja, förlåt. Nej, men sen ställde gled din frågeställning in på det här. Det som är basen för kristen tro är ju Bibeln. Mm. Och då så ställer du frågan om Bibelns trovärdighet. Mm. Och det är ju klart att för var en som vill undersöka den kristna tron, så förr eller senare måste man ta tag i den frågan då. Mm. Därför att det är källmaterialet, det är basen för den kristna tron. Och det är ju då en jättestor fråga. Och ska man ta den seriöst, liksom Bibelns trovärdighet, det blir då 66 olika böckers trovärdighet, böcker som sprids liksom, det är ett väldigt ambitiöst projekt. Yeah. Och då skulle jag ju föreslå så här att det finns någonting som är mer centralt i Bibeln än annat, och det är texterna om Jesus. Mm. Och kristen tro står och faller ytterst sett med Jesus. Mm. Och de texterna som beskriver Jesus i evangelierna. Mm. Så man kan liksom zooma in och säga, men låt oss börja med att se om evangelierna är historiskt trovärdiga, så att vi kan komma åt Jesus på ett historiskt trovärdigt sätt. Och där, det går då mycket enklare att jobba med. Och det är en av de saker som jag har jobbat mycket med och har skrivit en bok, om jag får göra lite reklam här. Skeptikerns guide till Jesus. Med underrubriken om evangeliernas historiska trovärdighet. Mm. Och det handlar ju helt enkelt om att undersöka evangelierna som historiskt källmaterial. Inte undersöka det som Bibel, det behöver man inte. Man kan lägga bort den tankegången. Det här är ett historiskt källmaterial från antiken om en person, Jesus från Nazaret. Och då undersöker man det så som man undersöker annat historiskt källmaterial. När är det skrivet? Och nära händelserna som det återger? Vad är dateringen? Vissa säger att det här är väldigt tidiga källor. Kommer från första århundradet, skrivet medan ögonvittnesgenerationen till Jesus levde. Vilka har skrivit det? Vilka är författarna? Ja, det visar sig att två författarna är ögonvittnen själv. Mm. Matteus och Johannes. Bästa informationskällan. Två av författarna har intervjuat ögonvittnen. Lukas börjar sitt evangelium och talar om det. Att han har grundligt satt sig in i allt detta. Genom att tala med de ögonvittnena som var med från början och hela tiden. Så han har intervjuat ögonvittnen. Så det är ögonvittnesinformation förmedlat via Lukas. Och Markus var då inte själv ett ögonvittne. Men han har fått sin information från Petrus. Och varje gång jag pratar om det så får jag gåshud. Mm. Därför att, om man skulle fråga så här. Nämn någon riktigt bra ögonvittne som det vore intressant att intervjua om Jesus. Ge mig några exempel, så kommer ju alltid liksom, att Petrus var ju superintressant, den första lärjungen Jesus kallade. Han var med vid varje, alltså hela tiden, och sen vid de här speciella tillfällena när det bara tre av lärjungarna var med. Han som blev den första församlingens ledare och officiellt företrädde Krist. Ja, jag skulle vilja prata med honom. Då är det så att vi har mycket tidiga källor. Papias skrev ungefär 110-115. Och han berättar att Markus var Petrus tolk. Och när Petrus kommer till Rom så tolkas han av Markus. Så tydligen var Petrus inte så high på grekiska. Alltså, stor respekt för det. Så
Markus är hans tolk. Och efter att Petrus har dött så skriver Markus ner det Petrus har berättat. Och det bekräftas en av flera senare kyrkofäder som återgör detsamma. Och det finns faktiskt en bekräftelse på det i första Petrusbrevet. I ett brev från Petrus själv. I första Petrusbrevet 5:13 så skriver Petrus här att församlingen i Babylon hälsar till er. Och det gör också min son Markus. Och bibelforskare är helt överens om att Babylon är ett tecknamn för Rom. Så Petrus skriver från Rom och har sin andlige son Markus hos sig i Rom. Så Markus evangeliet är Petrus berättelse återgivet av Markus. Ja. Okej, okay, så vi har tidiga källor från ögonvittnen eller från intervjuer av ögonvittnen. Och sen tittar man på det som de här källorna säger, så stämmer det överens med övrig information vi har. Alltså det de säger om geografiska platser, det de säger om naturen, växtlighet och sånt där, om det sägs något, det de säger om politik, om juridik, om systemet, Pontius Pilatus, var han ståthållare i Judén, Herodes Antipas, var han lydkonung över Galileen. Man tittar på, vad sägs om, finns det någonting om det sociala mönstret, hur såg man på spötälskar, hur såg man på tullindrivare, hur såg man på kvinnor, hur såg man på hedningar. Och man kan visa på hundratals områden att det som evangelierna, det som finns med i förbifarten i evangelierna, passar in i den historiska bild som vi har av antiken. Alltså det är historiskt trovärdigt. Så jag skulle säga, om man tar källor från antiken som Tacitus, romersk historieskrivare, eller Josefus, judisk historieskrivare, ska man fråga så här, och de litar vi på, vi skapar vår bild av antiken utifrån den sortens källor. Så kan man fråga, vad har de som evangelierna inte har? Och då säger jag, evangelierna matchar dem på varje punkt. Alltså det är ett historiskt trovärdigt material som gör att vi har anledning att läsa det och börja ta på allvar det som det berättar om Jesus. Och sen funkar det så här, skulle jag säga, i kristen tro, att om man då studerar det historiska materialet, man börjar närma sig personen Jesus, och man då börjar bli övertygad om att han är den han säger sig vara. Att han är Guds messias som är sänd i världen. Och att Gud har uppväckt honom från de döda. Då blir man en kristen. Det tycker jag du ska bli. Okej? Okay? Då blir man en kristen. Man bekänner Jesus som herre. Och då börjar man ju tänka så här. Okej, okay, Jesus är herre. Han är Guds son. Han har full koll. Nu vill jag börja förstå, hur tänker han om Gud? Tänker han om bön, och tänker han om pengar, om sex, och tänker han om framtid? Jag vill lära mig av honom. Han är Guds son, han vet vad han talar om. Och då vill jag lära mig, vad tänker han om Bibeln som helhet? Mm. Vad tänker han om Gamla Testamentet? Hur såg han på apostlarna och det som de kom att skriva efter hans tid? Och då får jag ett stort förtroende för Gamla Testamentet och för de apostoliska skrifterna utifrån Jesus. Så då kan man säga att jag fick en struktur kring hur man kan undersöka Bibelns trovärdighet. Att man börjar med evangelierna, närmar sig Jesus. Och sen utifrån Jesus så kan man få. Sen kan man gå in och titta på arkeologi, på Gamla Testamentet och sånt där. Men... Och sen kan man också kolla på det som Bibeln säger. Av frukten känner man trädet. Och någonstans kan man ju också se att vad har hänt med de samhällen där man har applicerat Bibeln. Och de här liksom, tankarna, de här värderingarna. Så ser man, okej, men har det lett till något bra eller har det lett till något dåligt? Så. Och har livets Gud skapat liv, om man nu säger så? Och det är också en sån... Men jag vet inte om du har en annan fråga, men jag har en fråga. Och det, jag har en fråga också. Men... Ja, men ställ du först, för vi kanske avslutar med min. Okej. Okay. Men det där, jag ska bara säga, det där är ju intressant. Alltså, hur kommer du säga att den kristna västvärlden är världshistoriens mest framgångsrika civilisation? Det betyder inte att den är syndfri. Det har hänt hur mycket elände som helst, hur mycket ondska som helst, men det är ju inte att vara förvånad. Det har skett i alla kulturer. Det förvånande i den västerländska civilisationen, det är ju de enorma framsteg som har gjorts. Och den respekt för människan som har vuxit fram, och sjukvården och så vidare och så vidare. Ja, och det där har ju sina rötter i den kristna tron. Det går liksom inte att bortse ifrån. Så det har skapat fantastiska frukter. Hela den tanken på människovärdet som bär upp västerlandet. Ja, den kommer från den kristna tron. Precis. Jag har en fråga. Utifrån det vi sa tidigare egentligen, när vi pratade om
tiden moderna liksom, samhället växte fram och man diskuterar med naturvetenskap och så vidare, är det kompatibelt med kristen tro? Sen har vi postmoderna idag och sen så även med invandringen och islam och ortodox andra, men det kommer upp frågor som teologiska frågor, treenigheten och så vidare. Men om man vänder sig till den postmoderna människan, är den kristna tron, är att följa Jesus, är det goda nyheter för den postmoderna människan? När jag som individ är i centrum i den postmoderna världen, det är min sanning, mitt liv, inget sätter på mig, det är jag, me, myself and I, min, inte någon form av självförnekelse utan snarare självuppfyllelse. Är evangeliet, är Bibeln, är den kristna tron goda nyheter för den postmoderna människan eller är inte det? Och då måste man svara både ja och nej på den frågan. Okej. Okay. Absolut, så att det är bägge delar samtidigt. Det är i utgångsläget uppfattas det inte som goda nyheter om man har bestämt sig för och grävt ner sig ganska djupt liksom i individualismens grop och tänker, okej, jag kan intressera mig för religion, men det är utifrån de här förutsättningarna. Då kommer det inte vara goda nyheter, därför att den kristna tror säger, du är inte centrum, det är Gud. Det är inte du som ytterst bestämmer, det är Gud. Det är inte din vilja som avgör allting, det är ytterst ett Guds vilja. Kristen tro kallar dig till omvändelse, att ta på dig ditt kors. Och så. Och det upplevs då inte som goda nyheter. Och utifrån det perspektivet som man utgår från, så är det inte goda nyheter. Och det håller jag helt med om. Därför att det är en utmaning av det som man själv tycker då är det allra viktigaste. Nämligen självbestämmandet. Men ur ett annat perspektiv så är det fantastiska nyheter. Och då skulle jag utgå då från att individualismen är i grunden oerhört destruktiv. Den kan från början låta som en fantastisk befrielse. Liksom. Yes, det är jag som är kung över allting. Ingen kan bestämma liksom, över mig. Nu är jag fri. Men omedelbart så inser man ju att jag är också ensam. Okej, om nu jag ska vara kung och ingen annan, så då måste jag kapa banden liksom. Så då står människan där ensam. Det är något av det värsta som kan hända en människa. Och vi ser ju vår kultur som då är världens mest individualistiska kultur. Unga människor som växer upp i det här är bara, har ju de psykiska sjukdomarna bara exploderat. Människor mår hur dåligt som helst. Var det 30% av unga män ser ingen mening i livet längre. Ja, men hur lycklig är den här gropen man har satt sig i? Av individualism? Nej, det där är ju eländigt. Om det dessutom är så att det finns en Gud som har skapat oss för ett annat sorts liv, så finns ju den sanna meningen och lyckan där. Och i det att inte vara, sätta sig själv i centrum, så skulle det kunna vara så att ens egen jag kan börja blomma på ett helt annat sätt. Därför att man hamnar på rätt plats. Under Gud tillsammans med bröder och systrar. Och det där är ett mycket rikare liv. Men det krockar med vår själviskhet. Och det krockar med det som vår kultur idag tar för givet, att man ska bejaka det som Bibeln kallar för synd. Man har nästan inget syndbegrepp längre. Medan Bibeln har en väldigt tydlig, Gud har tänkt vissa saker och vi är korrupta. Och därför drar vi som människor väg åt fel håll. Och Bibeln kallar oss att omvända oss och börja rikta in vårt liv utifrån det som är Guds vilja. Och där finns ett pris, där finns en smärta i det, men det finns också en enorm vinst. Att hamna rätt, liksom, att börja leva så som Gud har tänkt. För det, i längden så stämmer det med vem jag egentligen är, skapad att vara Guds avbild. Word alltså. Himla bra. Ja, verkligen. Om det nu är liksom så som du säger här nu då, att Gud finns, att Gud har skapat jorden, att det finns reason och verkligen liksom bra argument för att Bibeln är trovärdig. Varför har inte vi den uppfattningen i Sverige? Alltså varför har vi inte varit bättre på att försvara den tron? Och den åsikten, jag menar, hur kommer det sig att så många ändå har en annan uppfattning? Och ibland så tror jag till och med det är ett argument för vissa människor, för att
Det är liksom, händer det någonting spektakulärt, liksom, någon som ingen har hört talas om, då blir alla, men det, nej, det där, alla andra, ingen annan tror på det här, så varför ska jag tro på det? Så här. Och så använder man det som ett argument, så här, men jag kan ju inte tro på Gud, för att de flesta i Sverige tror inte på Gud. Nej. Har du något svar på den frågan? Yes. Mm. Och det finns något, den kanske är lång, men... men här finns något jätteviktigt som, jag bara önskar att kristen skulle få tag i det här. Alltså, varför har vår kultur blivit på det här sättet? Om man går tillbaka till det som är brytpunkten i vår kultur, och det är upplysningen, alltså det är slutet av 1700-talet, början av 1800-talet, när vår kultur byter väg, den intellektuella eliten börjar säga kristen tro håller inte, den är inte sann. Vi kan inte tro på en skapargud, vi kan inte tro på under, vi kan inte tro på att Bibeln är inspirerad, vi kan inte tro på profetia. Okej, frontalangrepp på kristen tro. Vad gör då den kristna kyrkan? Det är ju liksom, hela den kristna tron angrips. Då kommer det två sorters respons från kyrkan. Och båda är fel. Det är tragedin. Eller åtminstone är djupt. Jo, jag säger fel. Den första responsen är det som vi idag kallar för liberal teologi. Det är kristna intellektuella som säger, ja, det ligger nog en hel del i den här kritiken. Vi kan inte tro så längre. Men vi vill inte lämna den kristna tron helt och hållet. Låt oss klippa bort allt det här som kritiseras. Okej, vi tror inte på under, det har inte hänt. Alltså, Jesus uppstod inte. Han kan uppstå i vårt hjärta kanske, men han uppstod inte där. Jesus gick inte på vattnet. Det måste ha varit att någon lagt stenar som låg precis under vattenytan. Eller sådär. Ja. Okej, så vi tror inte på under. Men vi kan ju fortfarande tro på Gud och att vi ska göra gott mot varandra. Så har man reducerat kristen tro till något enormt mycket mindre och tagit bort allt det som är övernaturligt. Och det har gjort kristendomen helt ointressant i längden. Och de kyrkor som går den vägen, de dör. Mm. Man brukar säga att liberal teologi har inga barnbarn. Alltså det håller en, två generationer sedan. Vem bryr sig om det där? Ja. Och det här ser vi över hela västvärlden, de kyrkor som går den vägen. Och det är ju på väg in i frikyrkan också, skulle jag säga. Mm. Men, okay, ja. Men sen den andra responsen, det kom från väckelsens folk, från bibeltrogna personer. Och senare samma respons kom från pingstväckelsen och den karismatiska väckelsen. Där sa ju människor, nej men det är klart vi tar Bibeln på allvar. Vi tar kristen tro på allvar. Vi tror på under, vi tror på inkarnationen. Gud har uppväckt Jesus. Bibeln är inspirerad. Man tror på allt det. Men man sa, vi bryr oss inte om filosofi och intellektuella argument. Vår kallelse är att förkunna ordet och lita på den heliga ande. Ja, det där är jättebra, de förkunna ordet och lita på den heliga ande. Men det är ett gigantiskt misstag att säga, vi ska inte engagera oss i den intellektuella debatten. Så man har lämnat walkover i 200 år. Ja, just det. Yeah. Och det där funkade under 1800-talet, då nästan inga gick någon högre utbildning. Du gick sex år i folkskola som mest och sen ut och jobba. Och befolkningen var inte påverkad av det som den eliten började tänka. Nej. Så då kyrkorna kom undan med att säga att vi behöver inte engagera oss. Vi kan bara predika, och så tog folket emot det. Folk kom ändå till kyrkan typ. Ja. Och de präst och pastor hade en auktoritet som man liksom lyssnade till dem och så. Det som har hänt de senaste 50-60 åren, det är ju att det som eliten tänkte vid upplysningen har blivit en del av hela utbildningssystemet. När min pappa växte upp, så det är bara en generation tillbaka, då gick majoriteten av svenska sexårig folkskola. Kristen tro fanns i klassrummet varje dag. Du började med morgonbön, sjöng en psalm. När det blev matbespin så kunde man be för, tacka Gud för maten. Man studerade Bibeln och kyrkohistoria. 6 år i skolan, kristen tro i klassrummet varje dag. Idag så går, majoriteten läser idag också på universitet, så det är mellan 15 och 20 år i utbildningssystemet. Varje dag proklameras ateism. Och det har gjort att hela befolkningen har så att säga lärt sig upplysningsperspektivet. Och så säger kyrkorna, nej men vi går inte in i den intellektuella debatten. Och det här är katastrofen, att vi har ett apologetiskt uppdrag i den kristna kyrkan. Men vi har svikit det. Ett radikalt svek. Framförallt under 1900-talet. Och det här vi måste helt enkelt börja om. Mm. Och visa att kritiken mot den kristna tron inte alls har den tyngd
som kulturen har fått för sig. Nej. Tvärtom är det så att det finns väldigt intressanta och starka argument för den kristna tron. Men det är helt okänt. Det som då är utmaningen idag är ju att kulturen har lärt sig den här kristendomskritiken, och därför tänker väldigt många så här att ja, men tidigare var vi kristna, men det har vi lämnat bakom oss. Vi har liksom blivit moderna. Typ så här. Ja. Ja. Och därför är det här inte ens en option längre. Vi har lämnat det bakom oss. Vi behöver inte ta ställning till det. Vi kan ta ställning till en massa andra saker, men det ligger i historien. Och det är ju det kanske allra mest frustrerande, att folk inte ens brottas med de här frågorna, utan de tror att de redan är avgjorda. Ja. Fast de inte är det. Så här har vi ett jättejobb framför oss. Precis, men är det inte också så att man då vill inte lägga sig i den filosofiska debatten? Man vill väl inte heller lägga sig i kulturen? Man sitter folk som kommer till kyrkan och sjunger salmer och lovsånger och sådär. Men vi håller inte på med radio, vi håller inte på med film, vi håller inte på med liksom kultur. Sådär. Och då har man, och även delvis skulle jag säga politik, man har ju abdikerat från det också. Vi ska inte hålla på med det heller så mycket, för vi... Eller har jag fel när jag säger så? Nej, det har ju funnits, ett drag av att dra sig undan världen. Och det finns ju som en naturlig aspekt av kristen tro att man drar sig undan världen i den betydelse som det har i Nya Testamentet. Nämligen det i den här fallna världen som står Gud emot. Det tar den kristen inte del av. Utan man drar sig undan. Jag älskar inte världen och det som finns i världen, står det i. Men det handlar om det som är fallet och som står Gud emot. Världen i den andra meningen, alltså den här världen, ska ju den kristna engagera sig och försöka vara med och sätta gränser för det onda och vidga ramarna för det goda och ge positiva bidrag i samhället och så. Men där har ofta skett en liten sammanblandning bland väckelsens folk, att man har dratt sig undan i båda aspekterna. Mm. Och man kan säga i frikyrkan så var man ju väldigt sen med att komma igång med teologisk utbildning. Stort misstag. Man hade behövt ha det mycket tidigare. Bra teologisk utbildning som utgår från ett förtroende för Bibeln och så. Det kom igång väldigt sent. Det var ett uttryck för det här att vi engagerar oss inte i den intellektuella debatten. Vi predikar och bygger församling och så. Så har man missat det att i vår tid så behöver man kunskap och utbildning. Därför att det är en så mycket mer komplex tid idag än början av 1900-talet eller slutet av 1800-talet när väckelserna drog fram genom Sverige. Ja. Intressant. Vi har på snart 50 minuter. Så jag tror inte vi hinner så mycket mer idag. Väldigt spännande. Jag tänkte, om man vill komma i kontakt eller lyssna mer på det, Stefan. Hur kan man göra då? Då ska man följa det som vi sysslar med i Apologia. Mm. Apologia.se är vår hemsida. Vi drar alldeles strax igång distanskurser. Och det har vi sedan varje termin. Där man kan gå utbildning i kristen apologetik, både allmänt, liksom en bred introduktionskurs, och sen speciella kurser som fokuserar in på speciella frågor, naturvetenskap och kristen tro, förtroendet för Bibeln. Jag kommer vara med i en kurs nu i höst om obegriplig Bibel, där vi jobbar med texter som kristna ofta snubblar på, som ter sig väldigt konstiga och märkliga. Hur ska vi förstå de här texterna? Men så ett brett urval av texter. Vi har en podd, Apologia-podden. Så det finns mycket material att ta del av. Vi ger kontinuerligt ut böcker. Så vi har upplevt kallelsen här att försöka bidra till svensk kristenhet när det gäller apologetiskt tänkande. Så vi har en smal men väldigt vass bok. Det var Stefan Gustafsson, och jag hoppas att den där intervjun berikade dig. Jag vet att när jag gjorde den så blev jag verkligen berörd av all den kunskap som jag tror är väldigt viktig för oss. Vi ska ta och lyssna på en låt, och du kan vara med och lovsjunga nu när vi går in i en låt här. Och du får jättegärna ringa in om du har ett bönämne, eller vara med och hjälpa oss, supporta oss i det arbete vi gör. Så ska vi alldeles strax be för lite bönämnen som har kommit in. Och be för dig som kollar om det är någonting som vi kan helt enkelt be till Gud för. Så kommer vi göra det alldeles strax. Men här kommer en lovsång, och så är vi strax tillbaka. Vi är alldeles strax färdiga med kvällens sändning. Men vi ska ta och be för de bönämnen som har kommit in. Och jag vill gärna be för dig som kollar
Om du har någonting, jag vet ju såklart inte det, men Gud vet. Så just nu i Jesu namn så ber jag för varje tittare som kollar just nu, Herre. Jag tackar dig Jesus för att du är på riktigt, att du är på tronen, Herre. Vi tackar dig Jesus för att du är här just nu. Oavsett var mina vänner kollar ikväll, Herre, så är du där de är, Jesus. Du är inte långt borta. Och vi får, som ditt ord säger, kasta våra bekymmer på dig, Herre. Vi får lita på att du är där, och när vi ber till dig så vill du möta oss, Herre. Så just nu så ber jag för de här bönerna som har kommit in, Herre. Du ser den här killen med ALS. Vi ber för honom i Jesu namn. Vi tackar dig Jesus för att du har all makt i himmel och på jorden. Och denna sjukdom som är omöjligt för läkare, det är möjligt för dig. Så vi ber dig att han ska bli frisk i Jesu namn. Så ber vi för den här kvinnan som har problem med att hon tappar hår. Och har gjort det under ett års tid. Herre, vi ber dig i Jesu namn att du botar den här personen. I Jesu namn, Herre. Vi tackar dig för att du har all makt i himmel och på jorden. Och vi ber också för en kille som har problem, Herre, med jobb, Herre. Vi ber dig i Jesu namn att du kommer, Herre, med försörjning, Herre. Du kommer med hjälp, Herre, där han befinner sig just nu, Herre. Vi ber om det i Jesu Kristi namn, Herre. I Jesu namn så ber vi att du ska öppna en dörr för jobb och försörjning i Jesu namn. Så ber vi för det här paret, Herre Jesus, som har liksom en dröm, en längtan att få tjäna dig, Herre. Vi ber dig i Jesu namn att du kommer och gör det möjligt för dem att göra det som du vill, Herre. Att tjäna dig, Herre. Att gå på den väg som du har tänkt. Vi ber om det i Jesu namn, Herre. Vi ber dig, Herre. Och vi ber dig för alla de som har ringt in ikväll, Herre, och sökt förbön. De som har skrivit och skickat in. Kan inte kanske nämna alla, men Gud, vi ber i Jesu namn att du kommer och ger av din godhet in i varje situation. Och för den personen som behöver ta ett beslut att följa dig, vi ber för den personen också. Att välja dig, att gå med dig. Vi bjuder in dig Jesus in i våra liv. Vi ber om det i Jesu namn. Amen, amen, amen. Tack för att du har kollat ikväll.